Lördagen den 5 juni. Klockan 3 på eftermiddagen lämnade vi hemmet och ger oss iväg. Hur skulle det gå med oss? Det hade vi ingen aning om, utan vi lämnade allt i Guds hand. Att lämna hemmet var svårt, det vet vi alla. Men för att undkomma mobiliseringen måste man ge sig iväg och även räddhåg av ryssarna som står spännande bakom. Det var det enda man kunde göra att få familjen ihophållen. Vädret var lugnt. Annars hade vi inte vågat ut oss med en så liten båt som vi hade. Den var bara 15 fot i kölen och motorn var gammal och vi var rädda att vi skulle få vända tillbaka för motorns skull. Men tack vare allt detta att han gick hela vägen som en klocka. Och båten rymde inte med än en egen familj, 6 personer. Johan, Katarina, Sven, Uno, Hjalmar och Gunhild. Nog får man vara kallblodig och ge sig på en sådan lång färd. 2 stora ångare såg vi, men de gick förbi på långt håll. Kanske de inte märkte oss. Men vi hoppades och trodde att vi skulle hinna det mål som vi satte ut för. Men väntan blev lång för barnen. De frågade gång på gång: "Pappa, ser du något land?" Och pappa svarade: "Inte än, men om en liten stund så ska vi nog börja se fyren Bengtkär eller Utön." Klockan 2 på natten så började vi se fyren lysa. De blev en strålande glädje för barnen att de kom i land någon gång. Men vi måste hålla kursen på Finland därför att bränslet höll på att ta slut för oss. Klockan 5 på söndagsmorgonen var vi i finska skären. Därifrån boxerade de oss till Åbo. Vi tänkte att de skulle skicka oss tillbaka igen. Men tack vare finnarnas barmhärtighet som de hade med oss meddelade de oss att vi skulle få resa till Sverige. Tisdagen klockan 7 på kvällen reste vi på båten Arcturus till den stora staden Stockholm som ingen av oss förr hade sett. Laupäeval 5. juunil pealelõunal kell 3 lahkume kodunt. Kuidas meil läheb? Meil pole õrna aimugi, jätsime kõik Jumala hoolde. Raske on maha jätta kodu, seda teame me kõik. Aga mobiliseerimisest pääsemiseks tuli minna ja muidugi oli ka hirm venelaste pärast. See oli ainus, mida saime teha, et hoida perekonda koos. Ilm oli rahulik. Muidu poleks iial julgenud sellise väikese paadiga teele minna, mis meil oli. See oli vaid 15 jalga pikk, mootor oli vana ja me kartsime, et peame selle pärast tagasi pöörduma. Aga see sõitis siiski terve tee nagu kellavärk. Ja paati ei mahtunud rohkem kui vaid enda pere, 6 inimest. Juhan, Katariina, Sven, Uno, Hjalmar ja Gunhild. Tuleb olla vapper, et julgeda minna sellisele pikale sõidule. Nägime 2 suurt aurikut, aga need läksid kaugelt mööda. Nad ehk ei märganud meid. Lootsime ja uskusime, et me jõuame kohale. Laste jaoks venis ootus pikale. Nad muud kui pärisid. "Isi, kas sa näed juba maad?" Isa vastas: "Veel mitte, aga küll me varsti näeme Bengtšääri või Üütö majakat." Kell 2 öösel nägimegi majaka tuld, suureks rõõmuks lastele. Aga pidime hoidma kurssi Soome peale, sest kütus hakkas otsa saama. Kell 5 pühapäeva hommikul olime Soome Skäärides. Sealt pukseeriti meid Turulinna. Kartsime, et nad saadavad meid tagasi, aga soomlased halastasid meie peale ja teatasid, et me võime Rootsi edasi sõita. Teisipäeva õhtul kell 7
Sõitsime Arcturuse nimelise laevaga suurde Stockholmi linna, mida keegi meist ei olnud varem näinud. Man kunde aldrig tänka sig den föregående vintern, hur sommaren skulle te sig. Aldrig kunde man tänka sig att människorna skulle bli som fåglar och fly bort från sina hem. Hur skön och vacker en sommarens fägring var, så var det knappt i en människas hjärta ro eller frid. Ut i öster rasade krigets hårda drabbningar, där oskyldiga människosjälar mejades ned. Jag tror varje estlands svensk hade en längtan att få ett moderland som man kunde ära och uppbygga. Sommaren gick. Många små fiskebåtar hade försvunnit från ön och styrt färden till Sverige, vårt fädernes land. Det var ej lätt att lämna kära Vormsö och allt vad man där ägde. Men med tanken på de blodtörstiga ryssarna ville man ej stanna kvar. Båten gjordes färdig med hast. Motor hade man ej mer tid att sätta i båten, så mast och segel fick stå för hand. Det var måndag och allt skulle göras i ordning till avresa på kvällen. Båten, som var stor och långt från sjön, var svår för hästen att dra. Man skulle köra båten till sjön medan det ännu var dagar. Med fruktan och bävan skulle man försöka fly från hemmet. Man kunde ej veta vilken minut de fruktade tyska soldaterna kunde komma. Allt gick lyckligt ut till stranden. Rönnbergs båt var redan på vattnet och man lastade nu ned grejorna. Det var ett sånt buller att man tyckte att tyskarna skulle höra ända bort från Norrby. Vår båt var snart på vattnet. Grejorna vältrades i båten med hast. Snart var allt färdigt till avresa, men vad som då hände var att nordvästan kom svepande. Nu var hoppet slut. På tisdagen var allt lugnt och stilla, men inte riktigt med vind. Så det var ej att tänka på den kvällen. På onsdagen kom vinden från söder. Det var nästan det bästa väder man kunde önska sig. Tyskarna hade fått höra att båtar försvunnit från ön, så fruktan blev ännu större. Med rädsla i tankarna begav man sig i vägen då. Allt gick väl med lastningen. Grejorna var i båten och snart även alla flyktingar. En liten grupp blev kvar på stranden. De tog farväl och önskade oss lycklig resa. Man vågade ej genast hissa segel, utan vi måste ro från land. Månen sken ej riktigt klart, men man kunde dock skönja segel på långt håll. Båten lämnade hemmets strand och styrde mot nordväst. Ja, vad det gick undan att allt längre och längre ut på det mörka havet. Alla voro tysta. Man kunde endast höra vågornas skvälpande mot båten och en liten visa då och då från Eva av männen. Fram emot midnatt tog vinden till allt starkare och starkare. Då blev en annan rörelse i båten. Den ena efter den andra började kräkas. Somliga måste ut ur kajutan för att få frisk luft. Ja, det var väldiga vågor. Vinden tog till. Man måste segla med halvt segel. Till lycka var det dock medvind, men vågorna kom ändå över båten. För oss var hoppet slut. Vi väntade var minut att vi skulle bli vågornas rov.
Men så var ej Herrens vilja. Fast det ännu var skumt kunde man dock skönja de första finska klipporna 4:00 på morgonen. Resan var lång och besvärlig, men fram till målet hann vi till slut. Nu är vi hemma i Sverige och glada att ha ett fosterland där alla pratar svenska och där vi kan sjunga modersmålets sång hemma i moderland. Eelmisel talvel poleks me kuidagi suutnud ette kujutada, milliseks kujuneb suvi. Iialgi poleks uskunud, et inimesed muutuvad lindudeks ja põgenevad oma kodudest. Kui ilus ka suvi polnud, oli vaevalt ainsaski südames rahu. Idas möllas sõda ja süütud inimhinged kaotasid elu. Ma usun, et igas Eesti rootslases oli unistus emamaast, mida austada ja üles ehitada. Suvi läks. Paljud väikesed kaluripaadid kadusid saarelt ja sõitsid meie isade maale Rootsi. Ei olnud kerge maha jätta Vormsit ja kõike, mis meil seal oli, aga verejanuliste venelaste peale mõtlemine võttis tahtmise paigale jääda. Paat sätiti kiiruga valmis, mootori peale panemiseks ei olnud aega, nii et mast ja purjed pidid asja ära ajama. Oli esmaspäev ja kõik tuli õhtuseks ärasõiduks valmis panna. Paat oli suur ja merest kaugel. Hobusel andis seda vedada. Pidime paadi veel päevavalguses mere äärde saama. Hirmu värinal püüdsime kodust põgeneda. Kunagi ei teadnud, millisel hetkel võisid kardetud Saksa sõdurid tulla. Rannani saime kenasti. Rönnbergide paat oli juba vees ja nad panid asju peale. Selline kolin käis, et see võis vabalt sakslasteni Norbys välja kosta. Meie paat oli varsti vees. Asjad lükkasime kiiruga peale. Varsti oli kõik ärasõiduks valmis, aga siis tuli loode tuul. Nüüd oli lootus läbi. Teisipäeval oli vaikne, aga mitte päris pärituul. Nii et sel õhtul polnud mõtet mõeldagi. Kolmapäeval oli lõunatuul, parim, mida tahta. Sakslased olid kuulda saanud, et paadid on hakanud kaduma, nii et kartus muutus aina suuremaks. Hirmuga läksime siiski teele. Laadimisega läks hästi. Asjad said paati ja varsti ka kõik põgenikud. Rannale jäänud jätsid hüvasti ja soovisid meile õnnelikku reisi. Ei julgenud kohe purje heisata. Pidime maast eemale aerutama. Kuu ei olnud väga ere, aga purjed võisid siiski kaugele ära paista. Paat lahkus kodurannast ja suundus loodesse, kaugemale ja kaugemale, pimedale merele. Kõik olid vait, võis vaid kuulda lainete loksumist paadi pihta ja aeg-ajalt väikest viisi ühe mehe suust. Kesköpaiku muutus tuul aina tugevamaks ja tugevamaks. Siis oli paadis teissugust liikumist. Üks teise järel oksendas. Mõned pidid kokpitist välja värske õhu kätte minema. Jah, lained olid hiiglaslikud. Tuul kogus hoogu. Pidime pooles purjes sõitma. Õnneks oli pärituul, aga lained lõid üle parda. Meie jaoks oli lootus otsas. Olime valmis iga hetk lainete saagiks saama. Aga selline ei olnud issanda soov. Oli veel hämar, aga siiski suutsime kell 4 hommikul eristada esimesi Soome kaljusid. Reis oli pikk ja vaevaline, aga kohale me lõpuks jõudsime. Nüüd oleme Rootsi kodus ja rõõmsad, et meil on isamaa, kus kõik räägivad rootsi keelt ja kus me võime emamaal laulda emakeele laulu.